I'm finally home from Helsingborg. Well, it didn't go as planned, but well, I had a nice time and it was fun to just go somewhere else. And we had a very fun New Year's Eve party. Yeah, so yeah. And I met very much new people and it was very funny. So yeah, I'm gonna just put up everything that I have on my camera, on my phone, and make the best of 2017. Yeah, come on, let's do it. Du rör bryst i kolum. Har du lärt dig den här musiken, Lily? Det här är inte svensk musik i alla fall, eller engelsk eller? Vi har fått en liten flicka. En liten flicka. Hon är lite hårig, men... Hon är lite hårig, kattflickan. Men vi har fått en dotter till. Grattis till oss! Min tanke kristalliserar. Ja, vi får den där. Nej, okej. Snö har väl aldrig stört mig. Filmar. Oj! Jag kullbitar då. Det är på att det är det. Det är det.
Mm. Ja. Oj! Undra vad du gör, tror jag. Nu ska jag ha. Först ska jag ha knäna bak. Ja. Sen ska jag ha knäna bak. Ja, okej. Och så ska jag ha huvudet bak. Och så ska jag ha knäna bak. Och då ska man ner så. Och då ramlar man så. Det där var stående hunden nu. Ja, hon är yoga. Ja. Det är yoga, Lilly. Vad duktig du är. Det var gött. Dansa då. Dansa då, jag filmar. Gör så, Lilly. Lilly. Gör så. Nu är du övertrött. Ja, pappa har en trött på ungen. Nu är jag ung. Sky is terrifying as F. My God, look at this, it's all black. It looks like something, it's, you know, the demons and everything's evil is coming down from, from heaven, you know. But wow, I don't know why, but I love it. I love the darkness. Kyckling i ett ägg. Hur kom du ut ur skalet genom dess vägg? Vad heter då din mamma? Hönan Rut. Och din stolts pappa? Tuppen Knut. Gör du hela dagen? Skojar mest. Vad heter då din kompis som är bäst? Han heter Lilla Gullet, gul som jag. Vi leker alltid lekar varje dag. Men här då? Här då? Mm, den vet jag inte. Vad står det? Myggan. Myggan som... Så här då? Du var 2 år när du fick den här. Vad står det här då? Krokodil. När jag träffade... Nyss träffade jag en krokodil. Jag vet inte. Han som körde runt i en bil. Han var så tjock och fet. Nej, det är för den! Nu så träffar jag en krokodil som körde runt i en bil. Han var så tjock och fet. Han blåste i trumpet. Men bilen var för så lång. Och vatten var för lång. Så den fick ligga på ett litet flak där bak. Kommer du ihåg det? Ditt gamla dagis. Vad står det där? Här kommer lilla Lisa. Va? Här kommer lilla Lisa. Här kommer lille Per. De ska gå till skogen för att plocka bär. Men så började det att regna. Och så började det att åska. Och då kommer blixten. Men då blir de rädda. Och så springer de hem igen. Han är helt... Här då? Nej, där var... Där har vi varit.
Här är en tillbaka. Vad är det här då? Boom, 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 boom. Hur går det här då? Boom, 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 boom. I want you in my room. Nej, det är inte det. Hur går det den? Jag vet inte. Masksången, jag vet inte. Hur är den då? Masksången. Ingen tycker om mig, ingen vill ha mig för att jag äter mask. Långa och slibbiga, korta och klibbiga lägger de i min ask. Biter av dem huvudet, suger ur dem musten, slänger så skalet bort. Ingen tycker om mig, ingen vill ha mig, men oj vad mask är gott. Jo, vilken text! Det här då? Den kan vi. Vita lamm, har du någon ull? Ja, ja, kära barn. Jag har säcken full. Helgdagsrock och far, söndagskjol åt mor och två par strumpor till lille Milton bror. Ja, det här då? Nyckelpiga. Nyckelpigan. En nyckelpiga jag har i handen. Den kryper sakta nu upp för armen och sen så flyger den snart sin kos. Och kanske landar den på din nos. Där kan man. Imse vimse spindel kan. Imse vimse spindel klättrar upp för tron. Ni faller längre. Spolen svinner bort. Upp till solen. Är det den? Det här var. Där är lilla snigel. Akta dig. Akta dig. Akta dig. Lilla snigel. Akta dig. Annars har jag dig! Du människan. Imse, imse spindel, klättrar upp i tråden. Ni faller regnet, spola spindel bort. Äppstika för solen, hon torkar bort ett regn. Men imse, imse spindel, klättrar upp igen! Det är så söt. Det är så söt. Kan du ha uppmärksamhet? Kan du ha uppmärksamhet hela tiden? He's so cute. You are so cute, my little baby. Have you seen anything cuter than these? Oh my god! Oh my god! Nu är hon ikomna, så när
när vi komma från pepparkakeland. Och vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre. Och hinner till ögon och hattarna på sne. Tre gubbar från pepparkakeland. Till julen vi komma hand i hand. Men tomten och bocken vi lämnar till vår spis. De ville inte resa från vår pepparkakegris. I ett hus i skogen slut. Liten tomte tittar ut ur bagaren. Han bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger julgransaker och hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäller så kan du få, men är du sticker så får du gå. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Det är lite tid för leva här, med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss äta upp maten. Fika! This was so funny because my flowers that I got, it was a little bit of, I don't know, a spider or a little bug, and the cats are so scared of it, and it was so funny to see. So yeah, look at this, it's the entertainment, and so cute, by the way. Oh, inte fick du den? Inte där. Det hjälper ingenting, Buddha. Nej, ligger där. Jag ligger där, Buddha. Ta den då. Jo, det gör den. Nu fick jag den. Det är så. Nu åt han den. Nej. Nu åt han den. Jo. Den ligger. Du kan jaga mus upp i näsingen. Du kan ju inte ens ta en myra. Nu är åt han detta. Nej, den lagar bara ut. Den lever fortfarande. Ja, så jag blev väl när jag har varit man. Fruktansvärt grinig och bitter på livet. Inget damer när man ser ut så här. Eller, ja, livet är hopp. Jävligt hopp. Kan du säga tack, Jenny? Eller? Jag vill klippa. För jag vill veta vad det är. Jag vill veta vad det är först. Inget är alldeles snart, Jenny. Jag har vaknat så jag är helt...
Jag har så ont. Har du ställt undan den? Ja. Har jag ställt in den? Jag ska du ha? Jag vet inte. Vad är det? Sen har du med julklappar imorgon då. Alltså har du inte en klipper i dockan här, Lili? Hjärtan. Hjälper den någon på den? Nej. Tack. We celebrated Christmas a little bit earlier and had ate food and had so very cozy. Lite mer. Du får gå lite mer ditåt. Där ja. Det finaste och underbaraste jag har. Jag älskar dig så jäkla mycket. We had a spa day and everything for just us two. And it was so cozy. We had so much fun and laughed. So, yeah, she's my everything. And I love her to death. Det här är vad som händer varje gång jag går ut och röker. Något jävligt konstigt händer. Bevis på att den öppnade sig själv. Men jag tyckte jag hörde någonting när jag satt och redigerade mina videos. Jag hade faktiskt lurarna i öronen. Och denna är öppnad. Ja. Så mina kära mediala vänner, kan ni se ni någon kanske här någonstans? Kanske? Kan det finnas någon? Men det skojar. Just här så känns det väldigt sådär. Känns väldigt... We got a visit from a well-dancing ginger man... something.
what my dad is doing here, but he's doing something, and he fought it in the end. Goody. So, well, that was very funny. This is Lotus. He's loved biting me in my hair and playing with it. It doesn't hurt, but it's tickling, and she is so cute. Yeah, just look at her. He's playing with my hair. Du har ditt rumphål i ansiktet, Lotus. Här, Lotus. Ska du ligga här? En bibis. And here comes Buddha. Hey, Buddha. It's the biggest male cat in the cat family. He's the big brother, but he is the most scared cat I have ever seen. And have you seen Lotus' face here? She just helped me. Help me. I don't want to sit here. I don't want to be on camera. So cute. Hi and welcome back to my channel. I'm just gonna present you to John Beats. He's a Swedish rap star, yeah, upcoming. So check the list in the United States. I don't know if you play Swedish hip hop in the United States of America, but maybe we can do him famous there too. Yeah, so I can put some rhymes on my YouTube channel tomorrow. Because now we are going to sleep, because I am effing very tired. So yeah, see you tomorrow. Okay, I have seen the smallest things of Helsingborg. It went terribly, terribly wrong. Now I'm waiting for train and then two buses home. The clock is around 8. And I have lost a friend. Just because that I did a tattoo that I don't seem were so catastrophic that she tried to make it, but well, it's there. What they think so. And thank you all for chipping in so I can take the train home. So I don't have to, you know, sleep at the here. No way. So I see you on the train or the bus home or at home. We'll see. I'm very tired, so yeah. I'm so sorry if I didn't put up a video on Saturday, but it's happened too much, right? Since I came till now, when I'm going and leaving. So I'm going to edit everything now that I have
And I'm gonna put it up so you can see it. I'm trying to vlog here. Okay. När du kommer till betalningen är det endast kortbetalning som gäller. Jag får önska er en fortsatt trevlig resa och ha en fortsatt trevlig dag. Ursäkta, excuse me so much, but it was, yeah. So, I'm on the train home again. And now I'm supposed to put up a new video. On Saturday, but I forgot, so I am going to put up two today instead, inclusive this vlog I'm doing right now. So yeah, sorry about that. Just my effing car that wouldn't work. So yeah, I booked first class. So, what are them still? But they can't take a card when I don't have my PIN number. Alltså, jag tror inte det här vattnet kommer att hinna bli kallt till jag kommer till Göteborg ändå. Men... Nej, jag vill ha haft den här kolan. I just want some coke. Coca-Cola alltså, Coca-Cola. Jag vloggar. First video of the new year. No pressure at all. I hope all you guys had a new good new year party or what you did. So yeah. Well, I don't really know what I'm gonna talk about today, but well, we are beginning to look at the things that happened 2017. So yeah. I hope Santa got my list because I wished for so many things and I have been really nice too. So I hope he gives me everything that I wanted. Yeah. I got everything that I wanted, so yeah, probably I have been very nice this year, last year, so yeah, I got everything that I wanted, so thank you Santa, love you, see you next year, see you this year, in the end of this year, so yeah, that's what I had in my phone. Was a little bit of 2017 because I broke the other phone. I don't have more than this, so I hope that you are happy with this I had, and yeah, and a little bit of the new year, the first day of the new year, so yeah. That was everything, and I hope you liked it, and if you do, please give this a thumbs up and hit the subscribe button and the little bell so you can see every time I put up a new video, and check out my other channel where there are almost vlogs and live streams, and I have this year I
are gonna have a lots of giveaways, so don't miss that. And yeah, Lucifer is down because I'm very, very tired of editing this video. And yeah, good night. Lucifer is down. Peace.